Hallå, hallå! Hallå! Välkomna till FTB avsnitt 3. Tack. Det har hänt en del sen sist. Ja, jag har varit helt chockad där när jag kom in. Det är nämligen så att jag inte haft något internet igen och bla bla bla. Så jag har jobbat lite off-cam. Mm. Men jag vill säga en sak om de här avsnitterna. Mm. Det är att när jag har suttit och kollat på vissa så här FTB Let's Plays. Mm. Och speciellt nu när vi försöker lära oss. Det är så tråkigt, för när man går in och tittar så de blir så ivriga och bygger så mycket off-cam, så det enda man får se egentligen i videon är när de använder grejerna och går runt och visar. Och så, jag vill se när de bygger dem och hur de tänker när de med energi och allt sånt där. Ja. Så jag hade tänkt att vi ska inte göra något sånt off-cam. Nej, visst. Det enda som vi gör off-cam egentligen, och som jag har gjort nu, det är liksom vanilla saker. Ja, just det. Alltså jag har byggt en liten XP-farm, jag har byggt lite, ja. Har du? Alltså jag har gjort en grundbas här ute. Okej. Okay. Som ändå... Som sagt, det har inte jag sett än, så att... Ja. Nej, precis. Men en grundbas som liksom vi kan arbeta utifrån och... Mm. Men FTB-grejerna kör vi. Ja, alltså lite sådana grejer, visst. För det är bara att ta upp en jävla massa tid i avsnitten och bygga en vetefarm liksom, som alla ändå vet. Ja, ja. Så att det kan jag göra off-cam. Men annars har jag tänkt att vi liksom... Kan vi göra off-cam? Ja, vi. Ja. Nu har vi internet, så nu kan vi spela tillsammans igen. Ja. Så att därför kan vi väl börja med att jag bara visar dig lite runt vad jag gjort. Ja, tack. Och det är inget speciellt, typ bara en vanlig vanilla grejer typ. Ja, ja. Men ändå. Men ändå. Men ändå. Okej, här inne är ju bara vårt soveplace. Ja, det ser likt. Ja. Det är lite grejer borta. Men här är en kista med lite... random grejer liksom. Mest vanilla grejer liksom. Har vi kommit på den där papperssakerna? Nej, det har jag ingen aning om. Nej. Jag har pluggat lite FTB nu sen sist. Jag kan kanske 7% nu. Innan kunde vi kanske 0,7. Så. Här är lite sån här, vad heter det? Typ landet grejer liksom. Ja, trädgårdsgrejer. Mm. Jag hittade en Thamium Ho. När jag var ute och någon kista. Eller någon grotta. Aha. Ja, här håller jag på att smälta lite lera. Ja, titta. Som vi ska ha. Vi ska bygga en coke oven sen. Mm. Det låter bra. Ja, precis. Jag ska förklara lite. Det lilla jag vet. Mm. Ja, vi kan gå upp här. Här har jag bara lite farmar. Här har en potatisfarm. Men titta, vad har du fått där då? Jo, det ligger en village här borta någonstans. Aha. Spännande. Så jag tog lite potatis från dem. Ja, det är väl bra. Mm. Och vete. Vetefarm. Någon sån här flax eller vad heter det, va? Jag kan lägga i mina snör. Ja, vad var det nu då? Det var väl inget roligt typ? Nej, man får string. Jag vet inte. Ja, just det. Den kommer vi liksom inte harvesta så ofta, kan jag inte tro. Nej, jag tror inte det. Står det. En liten, kossor! En liten kofarm. Och en liten majs. Men det är ju bra. Ja, det är bara lite för att just nu så kommer vi bli hungriga. Men ett mål vi ska göra fort som ögat, det är att göra jetpacks. Ja, just det. Mm. För att, det vill jag ha. Ja, alltså, jag har ju spelat lite singleplayer för att försöka lära mig vissa grejer. Och då har jag en jetpack och herregud vad man saknar det. Plus att man blir aldrig hungrig nästan. Man hoppar inte och man går inte, du vet. Nej, just det. Så det är grymt. Mm. Och så har du satt ut massa träd här runt omkring. Ja, just det här är våran sån här gummi, eller vad heter det? Ja, men sticky sån. Sticky resin, eller vad heter det? Ja. Med sån här till kablar och sånt, gummibollar. Mm. En sån farm här. Mm. Mm. Och här har du gjort massa häftigt, ser jag. Nej, det är inte så häftigt, det är bara vanligt. Ja, här tänkte jag att vi skulle göra lite potions. Ja. Och de potions jag tänker på framförallt är potion of healing. Ja. Eftersom jag har en liten zombie XP-farm. Okej. Okay. Och kanske fire resistance när vi går in i Nether. Mm. Jag upptäckte en sak in i Nether också. Okej. Okay. Så fort du börjar hugga en ore in i Nether, mm, då blir alla zombie-pigmen arga på dig. Nej! Jag dog typ 30 gånger där inne. De var asförbannade. Varför det? Jag vet inte. Nej, inte de. De är så otäckta. Jag vet, så hugga inga ores där inne.
Men vad fasen, det är klart man vill ha ors, men ja, ja, fast okej. sen Okay. när vi har jetpacks och lite bättre armor och så, då kanske det är lugnt. Då kan vi bara flyga ifrån dem. Okej. Ja, Ja. här är då... Vad är det där? Det här är barrels. Jaha. Oh, vart är zombisarna? De här är inne under oss. Det är lava. Ja, det är bara en temporär papperskorg. Jaha, okej. Man kan slänga skit i. Men vad är Vi det ska göra här? bättre papperskorgar sen. Jo, det här är barrels. Det är som kistor, alltså det får plats hur mycket som helst med, av en typ. Så om du trycker på vanliga vänster musknapp, till exempel på kobbel här, då kommer det ut Vänster. en stack. Ja, det gjorde Ta den. Om du tar fram den kobben och så håller du in höger musknapp på dem, då slänger du in alla kobbel du har i hela ditt inventory. De bara försvinner Aha. in i barrelen. Slipper du liksom. Smidigt. Om du håller in skift och vänster musklicka så får du ut en. Så kan du, om du Okej. vill få ut 9 stycken så. Så. Ja, just det. Så Men att det kan vi göra om ni fler här. högerklickar så står det exakt hur många det är i. Så nu är det Ja. 1132 stycken där i. Precis. Det är rätt många. Ja, det är ganska bra sätt att... Alltså, här har jag bara lagrat sådana här som man får mycket av och så. Ja, men det är väl små. Två sand. Bra. Vi ska... Ja, precis. Sådär man har mycket av. Ja. Men jag tog sand och smälte glas. Jag gjorde. Ja. Ja, just, ja. Men i alla fall... Jo. Kobbeln ska vi använda till en annan grej sen, men det tar vi när det kommer. Okej. Ja, här är bara en sån reed farm. Vad En heter det? portal. Ja, det är socker. Rör. Men hur kommer man upp till den där då? Det är bara att hoppa här. Men snart kommer vi kunna flyga, så att jag har liksom inte... Men nu kan jag ju inte hoppa med. Ja, nej, det kan vi inte. Nej. Jag ska sätta två block här, jag har glömt det. Vad fina block det var Ja, annars. de kan visa hur man gör. Ja. Och här ska vi göra ett enchantment table. Det kan vi göra nu direkt. Okej. Och så i mitten här då har vi bara våran liksom platå där vi ska jobba utifrån. Okej. Arbetsstation. Ska det vara maskiner och sånt där eller var ska? Ja, precis. Just nu Vad har vi jättefina de är. bara en macerator och en generator. Det här ska utökas såklart. Eftersom jag inte byggt någonting off-cam så har jag inte gjort något mer. Nej. Några andra maskiner. Jag har minat lite dock, så det finns lite mer grejer. Light. Vad är det där? Jaha, det är sådana block och så. Oh. Jag har ganska mycket ores som du ser, så att ett första mål är att bygga bra macerators och grejer så att vi kan dubbla upp dem. Ja, Jag vet just inte, det. vi håller på att nuba oss sist, kom ihåg att vi smälte ingots och skit i den här maceratorn. Kommer du ihåg det? Ja. Ja. Det ska man ju inte göra. Nej, men vi kom på tror jag då att man kunde Nej, lägga jag i tror inte vi ores. gjorde det. Jag tror Jo, jag kollade på videon. vi... Ja, det gjorde vi. Men vi trodde att det även gick bra med ingots. Ja. Ingot smälter ju bara till en. Men smälter du sån här Aha. ores då, så blir det ju två dust som du sen Var grillar. det därför vi fick ett ojämnt antal och inte kom på Ja, varför? idiot. Vi är såna jädra idioter alltså. Men det är Och inte sen lätt. bara, om man lägger i de som redan har blivit ingots då. Ja. Ja, då vart det bara en. Vad bra, du kan programmet. Du förstår. Det var bra att börja spela in en serie när vi kan typ 0%. Som sagt, jag kan lite mer nu, men långt ifrån allt. Men jag kan fortfarande ingenting. Nej, så jag får lära dig lite. Det lilla jag kan. Här Vad är det här? den träkista. Ja, men vad är det på skylten? Vilken skylt? Ja, det här är elektronikkistan. Okej. Alltså, till maskinen och lite sådana grejer. Ja, just det. Kablar och grejer. Och här är ju sådana Ja, vad är här det här? project tables. Ser du om jag lägger in grejer här nu? Ja. Oh, vad fint. För det första, du ser när jag craftar. Och tvärtom. Okej. Plus att om du lägger in saker här. Lägg grejer. Lägg någonting. Och sen går du ut ur den. Då ligger det kvar. Ja, det hoppar inte iväg. Nej. Så du kan liksom börja göra en maskin här. Och så går du runt och hämtar nästa material och så. Ja, det är ju smidigt. Plus att du har ett nytt inventory i den här. Som du kan liksom lägga grejer och sådär också. Ja, det är ju faktiskt jättesmidigt. Sådär. Men var skulle jag lägga watermill och iron furnace? I de här elektronikkistorna. Okej. Så. Jag har 42 levlar. Hur många har du? 29.
Ja, men vad bra. Då kan vi ju enchanta någonting. Ska vi börja med det? Ja, men jag skulle vilja göra ett fint kanske svärd. Vad ska man börja med enchant? Pickaxe eller svärd? Pickaxe, för att det vi vill åt det är antingen Fortune eller Silk Touch. Silk Touch är ju svinbra. Okej. Okay. Hallå, de rör sig ju de här. Rör de sig? Ja. De rör sig. Vill du veta hur man gör sådana här block, eller? Ja. Det är bara att ta sån här. Gå in i kristalllådan. De är light, kyrkyrkyrkyr. Green och light och blue och de. Man lägger bara dem i helt 9 stycken liksom. I the crafting table. Så det är... Right, fint. Mm. De här. Sapphire, rubies och green sapphire. De kan du göra verktyg av och svärd och så. Vad sa du? Ruby. Green sapphire och sapphire och rubies. Yes. Vart är rubies då? Jag ser ingen. Längst upp. Den röda där. Ja, där. Mm. Jag tänkte på de här blocken. Mm, det är marble. Ja. De som är där borta. Ja, just. Som jag har lagt i 4 stycken så blir det ju, ja, vad heter det? Bricks eller vad heter det? Mm. Ja, ja. Mm. Men nu gör vi så här. Mm. Då vill jag göra lite verktyg, kan jag nu säga. Nu låtsas vi om som att jag inte har en diamantacka. Nu har jag det, men... Har du? Vi låtsas om att jag inte har det. En fråga. Mm. Är diamant fortfarande det bästa? Diamant är väl, jag tror det. Ja. Men de här funkar skitbra tycker jag, de här sapphire och rubis och sånt. Ja, för jag vill ha en sån färg. Ja, men de är ju lätt att hitta de materialen med. Så att, jag, är det något som är bäst av de tre då? Säkert, men ingen aning. Jag bara kör på. Då vill jag ha... Men nu ska vi se en annan sak här. Nej, men jag ska göra verktyg. Okej. Om jag gör ett rött verktyg, svärd... Så ska jag fixa en annan grej här. Och en grön hacka. Och en blå spade. Okay. Det blir bra, va? Ja. Kan jag göra det i det här bordet med? Ja. Project table. Men det som är, alltså om man bara skulle ha ett sånt till exempel, då måste man ju vänta på sin tur. Det är säkert kö till. Ja, men alltså. Jag förstår vad du menar. Men det är därför jag har två, jag har gjort två här då. Så att ifall det blir kö. Ja. Det är svinbra. Ja, bra. Nej, men de här, som sagt, de här är ju svinbra att ha. Säg att vi sparar ihop till en viss maskin. Då lägger du in dem du har så länge. Så går du, oj, där hade jag marble. Och så går du in och letar den resterande grejer. Mm, just det. Men hur går det för dig? Det går bra, jag vill enchanta mitt pickaxe. Men nu är ju också grejen så här, att jag har 29. Ja, kan du visa mig farmen? Ja, det ska vi göra. Men vi ska göra så här också. Ta de här. Mm. De där gör du bara, du lägger bara tin i en sån här snedvriden fyrkant. En diamant, fattar du? Ja, just det. Ja. Sådana har jag gjort förut. Mm. Då gör du så här. Fyll upp 4 av dem där med vatten. Det som hinkar liksom. Mm, 4 av dem. Mm. Bra. Och resten ska vi fylla upp med lava. De andra 4. Oj, vad gjorde jag nu? Åh nej! Vad är det? Åh, creeper. Vadå, nej? Tänkte fel. Vadå? Du kan gå ner till XP-farmen, det är bara att gå in i dörren där. Okej. Okay. Och det är ingen farligt som kommer hända mig då? Det hoppas jag inte. Jag skulle gjort dubbelt så många sådana där empty cells. Det irriterar mig liksom att du inte har tagit bort alla ores på väggarna. Ja, okej. Okay. Men jag får lära mig att leva med sånt. Nej, men det kan väl göra. Vart ska jag sen då? Oj, nu börjar rinna här. Nej, nu gör det för många! Men vad gör du? Jag är så klantig för jag lyssnar på dig när jag ska göra saker. Okej. Hittar du inte?
Jag tror det. Jag står här och väntar nu. Gjorde du av den där som vi hittade, eller? Vad sa du? Gjorde du en XP-farm av den där? Ja, precis. Vi hittade sist. Och jag har hittat en till. Alltså? Så att sen när vi får en portal gun, om vi någonsin får det. Ja. Så kan vi... vad fan är det här nu för ställe då? Jaha, det är det här stället. Då så kan vi... flytta spawners. Ja, just det. Nu börjar de komma. Nu ska vi se. Vart har vi lava? Inte någon. Det kan vi se på kartan här, men... Kan man få mer än 30 i level när man chantar grejer på det här? Nej. Nej. 30 är max. Mm. Har du fått 30 än eller? Nej, jag har kommit en zombie. Asså? Eller tre nu. Ja, men det funkar bra. Jag gick i AFK bara några minuter och då var det massa där. Okej. Okay. Åh, herregud. Jag behöver din hjälp. Varför? För att vi ska fylla upp 8 sådana här celler som är lava. Mm. Anledningen till att jag, det inte går att gå upp här fint är för att vi kommer snart kunna flyga, så att... Tinn, det är riktiga bra grejer. Det måste vi köra mycket av. Okej. Okay. Har du 30 än eller? Nej. Oh, lapis. Det är också bra. Och järn. Okej. Okay. Och herregud. Det finns är så mycket järn, men det går åt, alltså järn går åt som smör. Alltså. Åh, nästan 30. En till liten zombie. Du-ru-ru-ru. Kan jag få hitta lite lava, eller? Hur svårt ska det vara? Men hade vi inte lava någonstans när man gick ner någonstans? Men du har väl byggt igen då? Ja, precis. Jag vet inte vart vi är. Nu är jag 30. Mm. Följ den här gången som jag gjorde det. Det värsta var nere i grottor att man ser ju så himla mycket år så grejer som man bara hugger. Fast det är liksom det är inte därför man är här. Inte därför. Men inte därför du är. Det är grönt någonting. Åh nej. Jag bara måste ta. Jag hör lavan. Åh, det är så mycket grejer överallt. Men det här räcker inte. Men... Vet du vart jag är? Jag ser ditt namn. Mm, gå mot mig. Men du är typ under mig. Så jag vet inte, jag ska komma ner till dig. Nej, jag vet inte hur jag ska komma upp heller riktigt. Uh-oh, creeper. Åh, två creeper. Där är ditt namn. Du är inte långt ifrån. Oj. Du är nära. Oj. Oj, hur går det för dig? Var? Oj, vad var det? Vad var det som lät? Det var jag. Det lät askonstigt. Jag var jätterädd, det kom en creeper bakom mig.
Här, vi är asnära varandra nu. Här. Du glömde massa järn bakom dig. Ja, vad sorry. Jag tyckte inte mitt svärd var så bra. Vadå mitt då? Rädda svärd. Nej, det är, de, är, de är väl som järnsvärd någonting kan jag tänka mig. Det är ju tråkigt att diamant ska vara det bästa. Just det, nu glömde jag visa en sak, men det ska vi göra. Okej, kom ner hit. Oh, de där är bra. Vart hade vi lava? Här. Fyll upp lava här då med de där som de har kvar. Jag vet inte heller vad det ska vara bra för, men... Oj. Jag har min miners backpack på mig. Har du också en sån? Ja, har du gjort en sån med? Mm. Så, är du klar? Mm. Kom igen nu, öka takten. Ska... Jag bara lämnar massa fint. Okay. Ja, skit i det nu. Ja, ja. Nu minar vi inte, för då blir man kvar i det jag vet. Jo. Nu ska vi upp till ytan igen på den vänster. Har du kvar dina waypoints? Wow. Det har du inte, va? Nej. Varför försvinner de hela tiden? Nej, men det, nu har vi ju ny... Nu har vi gjort om allting. Vi har börjat om på en ny server här ju. Hur kommer vi upp? Här kommer jag ifrån i alla fall. Okej. Okay. Och sen då? Här uppifrån? Eller här nerifrån? Oh. Mm. Eller? Ja, jag vet inte. Nej. Jag hatar det här och aldrig kom upp. Här? Så himla dålig. Här eller? Sweet. Ja. Då ska jag visa dig. Jo, så gjorde jag när jag byggde min portal nämligen. Till Nether. För jag hade ingen diamanthacke. Jag vill inte slösa diamanter. Nej. Jag ska också tala om att ja, vi är väl lite töntiga och noobiga. Jag vet inte. Men vi har GregTech installerat. Vi kör med det. Men... inte de extremt dyra recepten som finns. De har jag hackat mig till så att vi har de vanliga industrial craft recipes på alla maskiner och så. Är man tönt då? Jag vet inte, vissa tycker väl det. Det är en stor debatt det där. Jaha. Men det, alltså, vissa är ju så extremt dyra orken. Jo, här då. Mm. Så går du in i den här crafting table. Mm. Så lägger du de två lava, två vatten med varandra liksom. Infyggat. Va? Ja. Där är en. Ja, så en lava bredvid den. Mm. Och så två vatten under dem. Ja, under du sa bredvid. Jag fick... Då blir det obsidian. Ja, titt! Så man kan göra obsidian utan att du har en diamanthacka. Ja, ja. Men nu gör du 4 obsidian där då. Var med en bok. Det har jag väl här någonstans. Ja, nu har jag gjort 4 obsidian. Mm, då lägger du dem som i ett... du vet. Men vad ska jag göra med de här som har varit kvar då? Ja, men de kan du lägga i elektroniklådan så länge. Ja. Mm. Mm, gå in i crafting tablet här. Mm. Då lägger du obsidian där nere. Under boken och ner. Snyggt! Jippi! Tog du den? Ja. Okej. Okay. Mm. Oj. Nu är frågan. Kan man enchanta min pickaxe som redan är lite använd? Ja, det kan man. Kan man väl, men vill man? Jag vet inte. Jag enchantar en grön nu. Mm. Och då fick jag Unbreaking och Efficiency. Åh, jag fick Fortune 3. Fick du? Mm. Så orättvist. Nej, vi jobbar ju tillsammans. Du får jättebra. Men det är svinbra. Mm. Vi behöver bara Silk Touch också.
Fan vad bra. Den ska vi inte ha på oss ifall vi dör. Var ska jag lägga den? Lägg den i elektroniklådan så länge. Ja. Okay. Vad är det vi ska göra då? Nu är nästa mål att... Just det, kom. Du vet, diamant är ju liksom... När vi börjar spela Minecraft så bara... Oh, det är vita diamant, sweet! Mm. Men det finns en ore i det här FTB då, som heter Iridium. Den är extremt svår att hitta och sällsynt. Okej. Okay. Plus att de är bara i ett block hela tiden. Okej. Okay. Den är ju... Ja, extremt svår. Men jag har hittat den. Har du? Den ligger här i. Längst upp till höger där. Iridium ore. Jag tittar nog i fel. Ja, den ore där. Aha. Jag vet inte riktigt vad vi ska ha den till just nu, men jag vet att den är svinsvår att hitta liksom. Okej. Okay. Ja, men det var ju bra då. Det finns säkert sätt att tillverka det längre fram när vi har massa coola maskiner, men just nu. Mm, det var duktigt. Jo. Hur såg det ut då? Ja, jag vet inte. Grönblå sådär. Mm. Mm. Nu är ju nästa mål att göra lite såna här grundläggande maskiner. Mm. Och det är ju så här att här har vi bara... Skulle det inte vara ett rör emellan de här? Nej, det behövs inte. Nej. Och det var en kabel. Ah, ja. Jo, det är ju så här, Madeleine. Nu ska vi bygga ett gäng maskiner. Ja. Ah. De behöver ju energi. Mm. Och vi har bara en liten 50-generator här. Det håller ju inte. Nej. Och så småningom tänker jag att vi ska ha geothermal generators, alltså som går på lava. Mm. Men det är längre fram. Så att tills dess tycker jag att vi kör på solceller. Okej. Okay. Det är ändå kul att testa lite olika energikällor. Absolut. Vi byggde ju en watermill här borta sist. Mm. Den har jag rivit. Ja, okej. Okay. Den ska vara senare till, till en annan grej. Bara en parentes. Mm. Ställ det här bredvid mig. Mm. Syns alla de där själva... Nej. Och så går man fram ett steg liksom. Ja. Ja. Det är bara tänkt. Fan, vad häftigt. Ja. Fortsätt då. Ja. Så att jag skulle vilja gå in i nätet, men det behöver vi inte göra idag. Nej, det ska vi göra också. Mm. Jag har byggt en gång till ett Nether Fortress där inne. Har du? Har du? Har du Nether? Jo, nu bygger vi några solceller... Så att vi har lite energi. Vi måste ha lite grundläggande maskiner. Ja. Men solceller då? Mm. Du bara kör på. Hopp. Glas. Mm. Coal dust. Generator och electronic circuit. Glas. Jag kan ju smälta lite glas så länge. Men jag hade ju bara två sand. Nej, jag har mer här. Mm. Du. Det vi behöver fort är ju en bättre ugn. Och jag tycker vi ska uppgradera dem ganska fort. Men jag hade ju någonting. Vadå? Iron furnace i alla fall. Har du iron furnace? Ja. Jag hade tydligen gjort det. Jag fattar inte var vi har fått dem ifrån. Inte jag. Har vi byggt det? Jag har inte varit inne sen vi spelade in sist. Nej. Så vart skulle du annars få dem ifrån? Eller har du fuskat till dem? Nej. Nu jag har verkligen inte gjort. Mm, okej. Okay. Men bygg solceller nu. Åh, herregud. Ja. Vi behöver coal dust till det också. Ja, och sån här elektronik. Vi behöver massa kopparkablar. Mm. Åh, herregud. Vi måste smälta så mycket grejer. 20 kopparkablar. Jag tar dem. Mm. Och vart finns redstone? I den dustlådan här. Ja. Ah.
Vad var det mer? Aj, så. Vad var det mer Och då? det har jag. Refined iron. Mm, det ska finnas lite. Ja, men jag har det. Men hur många ska jag göra då? Många. Jag behöver fler kopparkablar. Okej. Okay. Då måste vi smälta lite mer sån här sticky resins. Åh herregud. Och det behöver Ja. vi en. Det ska vi egentligen ha. Åh herregud. En extractor till. Jaha. Du. Ska vi göra det först? Jag vet inte. Eller har du, vad har du gjort? Jag har gjort två electronic circuits än så länge. Okej, okay, men kan jag få en sån? En sån circuit. Ja. För vi ska göra en extractor och vad de gör, det är att du kastar runt på dem där. Vad de gör, det är att när du lägger in sådana sticky resins så blir det tre gummibollar. Oj! Va? Det där var inte meningen. Vadå? Jag råkade trycka på skift. Så jag fick en jävla massa sådana här tree taps. Jaha. Men vad kan jag göra? Du Ska kan jag göra. hämta någonting? Ska jag göra något? Ja. Jag har ingen riktig koll vart alla grejer är än. Nej, jag förstår det. Den där kan du få tillbaks. Oh, tack. Sådär. Kolla nu. Nu har jag byggt en extractor här. Kolla. Nej, du står där med ryggen mot Madeleine ryggen. Så, ja. Jo, här kan du se. Ja, Den till vad vänster är gör? en extractor. Så lägger man in sådana där resins så blir det tre bollar, va? Tror jag. Ja, det var det. Nu kan jag ta dem. Hur går det för våran macerator som gör allting till dust? Det går ju lasso där fort. Det finns ju någonting som heter. Alltså, jag tror vi ska slå på det direkt. Rotary macerator. Okej. Det är relativt billigt faktiskt. Och så måste ha en kompressor också. Det är My mycket god. vi behöver. Ja, det är mycket så här i början som vi måste för att komma igång. Men som sagt, bara vi fixar lite energikälla så kan vi bygga maskinerna sen. Så vi koncentrerar oss helt enkelt på solcellerna. Men vad bra. Då är vi igång. Då är avsnitt tre slut. Jaså? Ja, det gick fort. Vad har vi gjort? Jag har visat runt, byggt en extractor, gjort en enchanting table. Naja. Ja. Men nästa avsnitt, då har allt det här smält färdigt. Så att när nästa avsnitt börjar, då har vi allt material till några solceller helt enkelt. Ja. Så syns nästa gång. Hej då, hej då! Hej då!